mellan två lag som verkligen behöver seger. Tingsryd då i här kommer Björklöven i intressant position. Lyfter bara ner mot Rydén. Inspel där. Posler fanns på främre stolpen. Och returen 1-0. Gustav Posler, tidigt mål för Björklöven. Sen såg det ut när Mustonen driver upp. Nedlägget hamnar bakom mål. Mustonen får in den till Posler. Här är det ju slarvigt. När Olsson inte får undan pucken. Han skriver... Rahimi. Åkerström är fysiskt. Den störtsar rätt för Björklöven och returen i mål. Scott Pooley gör 2-0 för Björklöven. Och det är på returerna man har varit starka i matchen. Precis som vid Postlers 1-0. Så är det precis framför mål som Pooley är stark efter det här. Åkerström som sätter in tacklingen. Och så blir det ändå helt fritt för Mayer. Och sen då Pooley. Isaksson droppar. Värmhed. Ja, det är mål! Där kommer målet. En klassiskt hockeymål som... Här är bra. Kan bli ytor. Mustonen droppar för Wiklund. Ja, pucken i mål! Han tappar in den där Rudén. Den här säsongen han trivs uppenbarligen mot smålänningarna. Det är Mustonen som får ut den. Och sen lägger han alltså via byxan och in här på Rydén. Åkerström, Harjo laddar, väljer passningsalternativet. Forslund framför. Här kommer skott i mål! Åkerström laddar kanon och träffar rätt. Olsson håller i. Och sen då kommer pucken till slut levererad upp till Åkerström som får... Rinner iväg. Nu är Rydén ur... buren. Kan Björklöven utnyttja det? Ja, det kan man göra! Ja, de fick chansen att kvittera i powerplayet Tingsryd, men in och farligt. Ja, nytt mål också. Björklöven i en tom bur när spelet vänder och Alexander Wiklund blir tvåmålsskytt den här kvällen. Mål 13 och 14. Tar alltså Björklöven en viktig seger. Borta mot Tingsryd besegrar Taif för första gången den här säsongen. Man gör det med 5-2.